vilken fin liten hund. Kom då, Moe. Sitt, sitt. Tänk om jag hade en sån här fin hund. Men det får jag aldrig för mamma och pappa. Vad söt du är. Oj, klockan så mycket. Jag måste gå nu. Hej då, Moen. Det där var nog den godaste ärtsoppan jag äter på flera torsdagar. Vad roligt, då vill du ha mer. Nej tack, nej tack. Nej, Bosse? Bettan? Men jag är glad att det bara är en torsdag varje vecka. Nej, jag förstår inte vad lillebror håller hus. Jag menar att inte han kan komma i tid ifrån skolan. Jag undrar vad det är han gör. Det vet jag. Han går och drar benet så kollar i skyltfönster och hälsar på alla jyckar han möter. Ja, han är tokig sina hundar där pojken. Men han borde ju få en egen jycke någon gång. Helst den som gillar ärtsoppa. Nej, tack. Men jag kan tänka mig roligare saker än att springa upp och ner fyra trappor med en hund varenda morgon. Men ska du göra det då? Nej, inte nödvändigtvis. Du får så gärna jobbet. Jag är ju förstås hemskt upptagen så där tidigt på morgnarna. Så det... Hemskt. Lägg av. Aj. Jag föreslår att han får en liten råtta. Usch, vad du är äcklig. Men den behöver man inte gå ut med. Nej, det har du rätt i. För hundar ska man inte ha i stan. Det ska man visst det. Nej, men lillebror, hej. Kom och sätt dig. Hör du, lillebror, var har du varit? På väg hem för att äta middag. Men det verkar inte löna sig precis. Är det redan torsdag? Ja. Och jag frågar dig var du har varit. Lite överallt. Lite överallt. Du vet vilken tid vi äter middag här i huset. Ja, men. Det var en liten hund. Vad var det jag sa? Lillebror, hundar ska man inte ha i stan. Vad sägs om en liten råtta? Ha, ha, ha. Är det klart, en råtta i koppel, det skulle ju se latsch ut. Retas inte med honom. Jag skulle faktiskt kunna gå ut med din hund på morgnarna. Om det inte vore för att de var så hemskt upptagen med att försova sig. Men släng dig i väggen. Mamma. Ja, älskling. Jag kan väl få en hund på min födelsedag. Det kan du väl. Nej, jag vet inte. Jag tycker du kan äta lite av ärtsoppan nu. Nej. Men du kan smaka lite. Hellre dör jag. Nej, men så äcklig var den inte. Man kan inte bara leva på smörgåsar. Det kan man visst, man kan inte leva utan en hund. Jaså, du ska träffa Pelle ikväll. Aj! Ja, vad är det som är så roligt med det då? Det ska du inte fråga mig. Lägg av! Nej. Unga, hallå, inte bråka, snälla. Kommer han hit, Pelle? Va? Ja, rå. Så jag vet om jag ska dra. Men gör det, dra åt skogen! Ja, dra åt skogen! Mamma. Ja. Jag kan väl få en hund på min födelsedag, det kan jag. Ja, men lilla älskling, nu måste du lyssna. En hund mitt i stan, fyra trappor upp. Det skulle bli synd om den hunden. Det skulle inte alls, jag skulle vara så snäll mot honom så. Ja, det tvivlar jag inte på, men det går inte. Det är orättvist, du har pappa och Bosse och Bettan av varandra. Men jag har ingen, då kunde jag väl åtminstone få en liten hund. Ja, men du har oss allihop. Du har hela familjen. Det har jag inte alls. Jag vill ha en hund. Jo, men du är ju vår egen lilla gullegris ju. Jag vill inte vara någon gris. Men du kan vara vår egen lilla jycke. Det behövs ingen hund. Vi har ju dig. Vad dum du är. Sluta nu. Förlåt. Men du förstår, lillebror. Du är för liten för att kuta ner en kall vintermorgon och ut med en jycke som drar en kulle bara för att han ska kissa på en stolpe lite längre bort. Jag inte alls. Jag vill ha en hund. Nej, men nu pratar vi inte mer om det här. Ja, men du, lillebror. Vill du tjäna 30 spänn ikväll? Det beror på vad jag ska göra. Det är ingenting som du ska göra. Det är någonting som du ska låta bli att göra. Vadå, till exempel? Du ska låta bli att visa dig i vardagsrummet på hela kvällen. Låta bli att visa mig som ett osynligt spöke då? Ja, du får vara vad du vill. Bara du inte visar dig i vardagsrummet. Aldrig! Men vadå? Du får ju 30 spänn. Är det bara jag som inte ska visa mig? Vad ska resten av de här bussiga familjerna för sig? Jag ska faktiskt hem till Kenta och plugga matte. Och mamma och jag ska gå på bio, men Bettan är ju hemma hos dig. Hon är väl inte hos mig? Hon är sin kille i vardagsrummet som jag ska vara osynlig i. Jättekul för mig. För Danna och den har den här snubben, den förra såg ut som ett vindkraftverk. Nej, men mamma.
Kan ni inte ta med honom på bio då? Sorry, det är barnförbjudet. Men bion har någon garderob som man kan hänga in honom i. Nej. Jag ska säga dig en sak, Bettan. Jag ska sitta på mitt rum. Det ska jag hela kvällen och det ska jag alldeles gratis. Lovar du det? Jag skulle gärna betala 30 spänn för att slippa se alla dina dumma pellar. Fy fan vilken familj man har. Och våga inte sticka näsan in i mitt rum för då klipper jag till er allihop. Men lillebror, vad är det jag hör? Nej, men det är synd om honom. Han kanske känner sig ensam. Tänk om det faktiskt är så att han behöver en hund. 30 spänn för att inte visa sig. Men om jag hade en hund, då skulle jag inte behöva vara ondsillig för honom. Han skulle vara min bästa vän och jag skulle vara hans. Bara en liten hund är det som jag vill ha. Tänk om jag hade en, oj vad det vore bra. Inte så särskilt stor skulle den jycken vara. Och inte särskilt dyr, tänk om jag kunde ta pengen jag fick till jul och kanske lite till. Bara en liten valp, kanske det räckte till. Han skulle vara så söt och väldigt mjuk och god. Fast när han kom i mig, då skulle väl ingen tro att han bara var min. Men om jag säger då, har du sett min skulle de förstå att det var riktigt sant. Jycken var faktiskt min. Och när jag visslade på, ja då följde han mig in. Napsa på mig ett slag, bet kanske i min sko. Och sen bestämde sig, här vill jag faktiskt bo. Bara en liten hund är det som jag vill ha. Den som jag tänker på nästan varje dag. Drömmer du? Det måste jag göra. Men det gör jag inte. Nu är han borta. Jag måste inbilla mig. Hejsan hoppsan! Får man komma in? Ja visst, du var på riktigt. Svårt? Nej, inte för mig. Världens bästa sprudelutflygare. Jajamensan, men det är klart. Jag skulle inte vilja råda vilken liten plutt som helst att försöka. Hörru plutten, lilla plutt i plutten, vad heter du då mer än August? Va? Heter inte August, det heter Svante. Jaha, vad bra, fortsätt med det August. Svante heter jag, fast du kallar mig för lillebror. Vad heter du då? Karlsson! De kallar mig världens bästa Karlsson. Ja, och det är jag också. Hörru plutten, hur gammal är du då? 7. Bra, fortsätt med det lilla plutt. Hur gammal är du då? Hur gammal jag är? Oj, oj, oj. Jag är en man i mina bästa år, ja. Tänk för att jag är det, du. Vilka år är det som är bäst? Alla. Åtminstone för mig. För jag är en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Det var kul att du kom. Ja, kul för dig så att träffa Karlsson på taket. Karlsson på taket? Varför säger du så? Därför att jag är Karlsson på taket.
Kan du fatta det, tror du, din lilla tjocka skalle? Wow! Du, Vetter! Om du sköter dig bra, då kanske du kan få flyga med mig upp någon gång. Till taket, till mitt hus. På mitt hus där uppe på taket? Mm-hmm. Tänk för att jag har det. Världens bästa hus med världens bästa Karlsson i. Vad sa de om det då? Va, va, va? Då är det tur för att du kan flyga. Mm. Det där är ju åt egentligen. Och flyga, det är inget konstigt. Jag trycker på en knapp jag har på magen. Så, och så flyger jag så här. Henrik, motorn hackar! Jag måste in på rundsmörjning. Men inte med en gång, det kan vi stanna ett litet tag. Ja, kanske, kanske, kanske. Men då vill jag ha roligt. Och livat och lajbans. Annars vill jag inte vara med. Nej. Åh! Oh, du har en ångmaskin! Den ska jag sätta igång på en gång. Nej, vi får inte. Pappa eller Bosse måste vara med när jag kör den. Varför då? Om jag fyller så kan den smälla. Ja, men vadå? Det ska smälla! Göra. Och roligt vill jag ha. Jättelivat och lajbans. Det vill jag det ska vara. Och presenter vill jag ha. På min födelsedag ha, ha. För världens bästa Karlsson, det är faktiskt jag. Det ska vara hejsan och hoppsan och pumpa. Alla ska vara snälla på mig, tycker jag. Ut i hoj, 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 ut i boj, boj, boj. Ut i hoj, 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 ut i boj, boj, boj. Fylleri är inget att ha om man inte fyllererar var dag. För världens bästa Karlsson är jag. Det ska vara hejsan och hoppsan och bumpa. Alla ska vara snälla mot mig, tycker jag. Ut i hoj, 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 ut i boj, boj, boj. Ut i hoj, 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 ut i boj, boj, boj. Om man inte filurerar var dag. För världens bästa Karlsson är jag. Fasak, det är ju ingen fjutt. Mera fjutt. Pappa eller Bosse, ja. Eller världens bästa ångmaskinskötare, nämligen Karlsson på taket. Skruvar vi här, kör du? Nej, jag Bosse här. Och så skruvar vi, vad är säkerhetsventilen? Nej, smälla ska det göra. Vad roligt vill jag ha. Jättelivat och lajbans. Det vill jag det ska vara. Det ska vara hejsan och hoppsan och bumpa. Alla ska vara smälla mot mig, tycker jag. Ut i hoj, hoj, hoj. Ut i boj, boj, boj. Ut i hoj, hoj, hoj. Ut i boj, boj, boj. Fyreri är inget att ha. Om man inte finner reda var dag. För världens bästa Karlsson är jag. Oj, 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 vilken smäll. Titta vad du har gjort, jag smällde bitar. Ja. Mm. Ha. Den kan gå sönder lite, men det är en världslig sak, så. Pappa, kommer ju bli jättearg om den smäller. Det är en världslig sak. Hälsa pappa det, du. Det var från lillebror. Nej, men var det från lillebror? Nej, men här, kolla. Gå och titta, gå och titta. Men lillebror, vad gör du? Jag visste inte att det var lite haveri, va? Nej, men jag sa att du inte får köra maskin alldeles ensam. Nej, du kan göra det illa. Det var inte jag, det var. Nej, men man ska ju inte skylla ifrån sig. Men det var inte jag. Så maskinerna satt igång alldeles av sig själv då? Nej, det var Karlsson på taket som gjorde det. Karlsson på taket? Ja. Är det någon vi känner? Nej, det är första gången jag träffat honom. Jaha, så han liksom bara flög in här genom fönstret då, eller? Just, han bara flög in här. Ja, och så satte han igång din ångmaskin. Ja, men det är en världslig sak, sa han. Jaså, det sa han? Ja, det sa han. Lillebror, kom och säg det här. Om man har gjort någonting dumt, då måste man våga stå för det. Just det. Men det var inte jag. Det var Karlsson på taket som gjorde det. Och var är han nu då, den där Karlsson på taket?
Han har flugit iväg, motorn hackar visst lite så han skulle visst en på rundsmörjning. Oh, ja. Jaha, i annat fall hade jag kunnat ge honom en ordentlig rundsmörjning. Så där kan du inte säga, du känner mig inte än. Han är världens bästa Karlsson. Nej men lillebror, lyssna nu. Jag tycker att det är väldigt tråkigt att du har börjat ljuga. För du har aldrig ljugit förut. Jag ljuger inte. Nej men förlåt då, älskling. Förlåt mig. Det är bara att jag är så rädd att du ska göra illa dig på den där ångmaskinen. Nu kom Pelle. Och jag måste dö till Kenta. Vi måste skynda om vi ska hinna. Vi är snart hemma igen. Ja. Och så kanske du kan tänka dig att plocka undan lite. Ja. Och du, visa den till vardagsrummet nu då. Lillebror, du och jag ska fixa den här maskinen sen när jag kommer tillbaks. Mm. Det är okej. Okay. Ja. Ha det bra så länge. Ja, hej då. Hej då. Hejsan hoppsan! Jag trodde du flög hem! Nej du, det var bara så jag låtsades. Vad bra, då kan du väl hjälpa mig att städa upp lite. Va? Ska jag städa i ditt rum? Hoj, hoj, hoj du! Jag har väl aldrig hört på maken till lat liten pojke. Om det är du som har stökat till. Ja, ja. Men herre, städa får du verkligen göra själv. Vad ska du göra då? Jag ska ha roligt och livat och lajban, annars är inte jag med har jag sagt. Åh, oh, det här var en fin grej. Den är ofta Bosse. Då får jag den av dig. Vad rättvist. Nej, den vill jag nog ha kvar. Åh, oh, vad har väl på maken till snål liten pojker? Men jag är inte snål. Nej, du visst är då inte jag med. Om jag tar den då? Nej, jag är bara inte med när folk är så snåla. Du kan väl ta den? Åh oh, nej, så lätt går det inte för nu är jag ledsen. Om du klappar mig lite på kinden och säger snälla Karlsson, då kanske jag tar den. Och sen kanske jag blir lite glad igen. Inte säkert, men kanske. Snälla Karlsson, du kan väl ta ficklampan? Åh, jag gör väl det då. Eftersom du är så envis och tjatig. Och den här kommer bli så bra att ha när man filurerar. Vad filurerar? Vet inte du hur man gör när man filurerar? Nej. Åh, oh, vilken tur för dig att du har träffat världens bästa filurerare. Så att du kan få lära dig lite. Är du världens bästa filurerare? Ja, oh, gissa att jag är. Du. Finns det någon här i huset som vi kan filurera med nu? Bara Bettan. Hon sitter här inne i vardagsrummet med sitt nya vindkraftverk. Med vad då? Sin nya kille. Bra, de tar vi, kör. Nej, jag får inte gå dit. Va? Får du inte gå vart du vill? Sitter du i fängelse, eller? Va? Kom med här. Nej, jag lovat. Det man lovar måste man hålla. Måste man? Åh, vad tråkigt. Jaha, vad är det exakt som du har lovat nu då? Att inte visa mig vardagsrummet på hela kvällen. Ha. Bra, då ska du inte göra det. Har du lovat att inte visa dig? Då ska du inte visa dig. Men om du gömmer dig under det här, sörru, då visar du det inte. Haha, nu var jag knepig. Ja, men... Men inga ja, men... Syns man inte så visar man sig inte. Alltså har du hållit vad du har lovat? Ja. Så, kom in här i tältet. Oj. Ja. Du... Hon Bettan, hon har inte sagt något om att hon inte vill se tält i vardagsrummet, eller hur? Nej, det är förstås. Nej, just det. Hoj, här kommer världens bästa tält. Ska vi dansa lite? Okej. Okej. Okay. Kan vi snacka lite? Ja. Vad ska vi snacka om då? Ska vi snacka om mig? Finns väl ingenting att snacka om dig med? Med? Om?
Alltså med om dig, med. Äsch, vill du ha lite chips? Ja, tack. Goda chips. Mm. Du, Bettan? Ja, Pelle. Är vi ensamma? Ja. Du? Ja. Du? Ekar här inne? Ekar det här inne? Va? Nej, hur så? Skumt. Låter det från grannarna? Ja, man kanske säger. Skumt! Skumt! Men vad är det som är skumt då? Det var inget. Du, Bettan? Ja, Pelle? Du, Bettan? Ja, fast det har du ju redan sagt. Gillar du mig? Jag gillar alla killar, för jag skulle inte gilla dig. Åh, du ska få! Vad ska jag få? 30 spänn kanske? Bättre kan du! Förbackat i storrummet! Du ska inte få någon födelsedagspresent av mig! Inte ens en liten hund, va? Inte ens en vandrande pinne! Hon har ingen humor. Jag tyckte... Precis, hon sa något om en födelsedagspresent. Och det påminner ju mig om att det är min födelsedag idag. Är det? Ja, det är det hela dagen faktiskt. Har den äran i så fall? Har den äran i så fall, det är ju lätt att säga. Har den äran i så fall, gratulerar i så fall. Kan ju vem som helst säga. Men vad är det, Karlsson? Ja, det är. Det har gått flera sekunder sedan jag sa att det är min födelsedag. Du har inte gett mig någon present än. Present? Ja, du ska ge mig en present, annars är inte jag med. Ja, men jag vet inte om jag har någon. Det ska vi snart se efter. Vad är det här för någonting? Vad har vi här för? Vad ful han var, den vill jag inte ha. Vad är det här för något? En ambulans utan hjul. Den vill jag inte ha. Vad är det här då? Jaha, ja. Nu börjar vi komma någon vart, ser du. Går den här att skjuta med? Ja, det kan du skriva upp. Förbaskade snorunge! Sluta skjuta! Får man inte göra något kul i det här huset, då är det lika bra att vi flyger upp till mig. Upp till dig på taket? Jajamensan, det är just vad vi gör det. Men jag kan ju inte flyga. Nej, vad kan du egentligen, lilla plutt? Då är det tur för dig, så att du har träffat världens bästa spruddelottflygare. Jag ska frakta upp dig, ja det ska. Men först måste jag nog ha några fler födelsedagspresenter. Ja, men du har redan fått en. En present? Ja, brukar du bara få en present när du fyller år? Nej, det förstås. Nej, just det, där ser du själv då. Jaha, ja! Det är somliga som har godis utan att tala om det. Fy, vad du är snål. Vill du smaka? Ta bara en då. Jag får bara äta godis på lördagarna. Gott. Men vad schackig är, inte jag. Nej, men mamma. Men då har hon inte sagt att jag får äta godis varje gång. Om nätterna med om det behövs. Stopp ett tag. Godis inte slut så tror mamma att jag äter upp det. Nej, hälsa för mig bara. Det går bra. Hon tror inte på dig. Åh, sådana här båtar som är så Va? Tror han inte på mig? Vad elakt! Stopp ett tag, du ska inte dricka upp mina guldfiskar! Och jag blir så törstig av såna här båtar. Och dessutom har jag feber. Sluta! Och när man har feber måste man dricka hela tiden. Så. Och slinker du med en annan guldfisk så är det en värstlig sak. Åh, vad de kittlas! Har du feber? Ja, det har jag. Just det. Det har jag. Och det är tråkigt att ha på sin födelsedag, men det fattar inte du. Hur mycket feber har du? Ja, jag har så mycket feber. Det är en
50-100 grader tror jag. Ingen kan ha 50-100 graders feber. Fy vad du är elak. Känn bara, man kan steka ägg på den här pannan. Äsch, då har du ingen feber. Ska jag aldrig få vara sjuk som vanliga människor? Vill du vara sjuk? Ja, det vill jag. Det är väl alla människor. Jag vill ligga på min säng och ha så där jättemycket feber. Och då ska du fråga mig om hur jag mår. Och då ska jag säga att jag är världens sjukaste. Och då ska du komma med en sån här otäck medicin. Och så för att jag ska ta den så ska jag få 10 kronor. 10 kronor? Men det brukar aldrig jag få när jag ska ta en medicin. Det får jag jämt. Och sen så kommer du med en sån här halsduk som jag säger att den kliar. Och då ska jag få 10 kronor till bara för att jag är så bussig och har den fast den kliar. Sån halsduk skulle jag nog kunna fixa fram. Men var ska jag få medicin ifrån? Där har du den, bakom böckerna. Men jag vill ingen medicin bakom böckerna. Ja men det, titta där. Men det här, det är ju mina karameller. Ja just det, precis. Om du tar och rör ihop dem där till en stor äcklig gröt, då blir det en sån där otäck medicin som jag behöver för att överleva dagen. Skynda dig. Tror du godis hjälper mot feber? Ja, det, nej. Det där är inte godis, det där var godis. Nu är det Karlsson på takets kuckelimuckmedicin. Kuckelimuckmedicin? Jajamensan, kan du fatta det i din lilla tjocka kola, tror du? Va? Kuckelimuckmedicin? Ja, du vill väl inte jag ska dö av feber? Så, hörru, nu flyger vi upp till mig så jag kommer i säng så fort som möjligt. Ja, Jag backar, jag glömde dig. Hoppa på! Jaha! Nu flyger vi! Hörru du lillebror, nu är jag jättearg på det. Alltså, du lov... Var är du någonstans? Bella har faktiskt gått hem nu för att du håller på och bråkat så här. Jajamensan, så här högt upp har du aldrig varit förut, va? Nej, verkligen inte! Nej. Hur kan du hoppa om när vi är framme? Vad kul det var att flyga! Visst, det kittlar i magen på dig, va? Verkligen! Du, August! Gissa vilka som bor där inne! Du! Nej, dummer, jag bor där! Där inne bor det två underliga typer, vet du. Jag tror att det är tjuvar. Du menar riktiga tjuvar? Ja, de är alldeles riktiga och då... De snor och knorvar åt sig saker som inte är deras. Och det ska du säga. Hörru, jag knorvar inte åt mig någonting. Jag bara får saker alldeles gratis. Du, August, nu ska vi filurera lite. Rulle! Ja, Fille! Förlåt mig! Skärp dig! Nej, det sitter fast. Inte där! Kom här nu, idiot! Jag tycker det är läskigt här uppe på taket. Det får du stå ut med. Ja, det är mycket jag ska stå ut med. Varför kan vi inte gå på trottoarerna som vanligt folk? Därför att det inte finns några trottoarer på taket. Nej, jag vet det. Ditåt ska vi. Dit ner? Nej! Dit, sa jag. Sa du det? Ja, det gjorde jag, ditåt. Jaha, om du sa det, då ska vi häråt. Ja, alldeles riktigt. Stopp. Här är det. Ja, men där inne bor en bankdirektör. Ja, men det vet väl varenda människa. Att en bankdirektör inte har några pengar. Alltså? Jag är inte här i landet i alla fall. Fram i kofoten nu. Ja.
Ja, nog för att du är dum som en ko, men är inte den foten jag vill ha. Bräckjärnet! Ja, just det. Där har du det. Ja, det har jag. Här inne, förstår du. Här bor en juvelerare. Och bakom den där tavlan ska han ha ett lönnfack som lär vara proppat med varuprover på diamanter och smaragder och guld och silver, har jag hört. Ja, har du sett? Här sprang jag på två stora diamanter. Springa på, springa på. Stoppa dem i fickan och kom ut. Ja. Det är polisen! Sträck upp kofoten i löften! Nej, inte den foten har jag sagt! Hoppa upp er och kom ut! Idiot! Vad gör du? Kom hit! Vad gör du där uppe? Kom här! Rulle! Rulle på! Aj! Var är du någonstans? Jag går hit! Vi ska hemma! Stopp, det där är inte bra för din feber. Det är jättebra för min feber, för den bara stiger och stiger hela tiden. Och då ska jag ta massor av kuckelmuckmedicin. Nu ska du vara mamma, du ska vara precis som en mor för mig och ta hand om mig nu. Ja, nu måste jag i säng så fort som möjligt. Vilket gulligt litet hus. Ja, det är det. Så är det också världens gulligaste Karlsson som bor i det. Ja. Varsågod och stig in, kära Karlsson. Tack ska jag ha. Tackar, tackar. Hoj, hoj! Kom in bara, vad tycks? Fan, mycket grejer. Jorra, här finns det grejer. Här är det inte så eländigt och fattigt som det är hos dig. Men skulle du inte behöva städas lite? Städas? Vad pratar du för dumheter? Jag har perfekt ordning på det mesta. Jag har grejerna till höger, grunkerna till vänster och så har jag tavlorna där. Och vilken uslig tavla! Vem har målat den? Ja, det där är världens bästa tupp- och kaninmålare som har gjort. Jag tycker om min tupp. Han är så ensam och sorgsen. Är porträtt av en mycket ensam och sorgsen liten grå tupp. Det liknar med en höna. Till och med det. Va? Du har helt rätt. Jag har ju glömt kammen. Så, nu är den tupp. Vad heter den här då? Porträtt av mina kaniner. Men där ska du föreställa en räv. Ja, vet du, räven åt upp kaninerna. Vad du är tokig, Karlsson. Jag gillar dig på något sätt i alla fall. På något sätt i alla fall. Du, jag förstår mycket väl att du gillar mig. Det gör jag, för det gör de flesta. Gillar du mig? Oj. Gillar du mig? Nu låter det precis som Bettan och hennes kille. Gillar du mig? Kan du passa på? Ja, visst, jag gillar dig lite. Det gör jag, ja. Fast det är det att jag gillar mig själv så där otroligt mycket mer, förstås. Ja. Ja, men det är ju inte så konstigt. Jag menar, en underbar människa som jag är. Och inte en sån där dum liten plutt som du. Hör du! Lilla dumma plutt! Var har du min medicin? Här! Skynda dig på innan jag bara svimmar. Lugn, jag kommer. Lugn, det är så lätt att säga när man är frisk. Vapa! Hej! Jag vill inte ha någon medicin! Va? Vill du inte ha någon? Mm. Men vad dum du är. Du ska tjata på mig. Ja, och då ska jag säga att jag inte vill ha. Och då ska du ge mig 10 kronor bara för att jag tar den. Ja. Hörru Karlsson, du måste ta din medicin. Annars blir du inte frisk. Jag vill inte. Det här är kuckelimuck medicin, Karlsson. Och du får 10 kronor om du tar den. Och då ska du tänka på att jag halmar min veckopeng. Vad, halva? Ja, låt gå, jag tar väl lite medicin då.
Åh, så gott, så gott, så gott, så gott, så gott. Nu är det slut. Va? Är det slut redan? Nej! Jag känner mig fortfarande lite hängig. Jag tror att det är omöjligt att få frisk. Nej då, det kan gå. Har du kanske någonting kvar i påsen där, tror du? Jo, två kolor. Men jag skulle också vilja smaka. Ja, men det är självklart. Vi delar, du och jag. Det är rättvist. Ja, men... Ja, men! Jag har väl aldrig sett på maken till glupsk liten pojke. Mm? Unnar inte du med en enda liten kola på min födelsedag? Du har ju unnat i en hel hink. Kuckelimuck medicin! Det var det ju. Nu vill jag ha en kola som belöning. Åh, ja, det får väl en. En är stor och en är liten. Vem ska få välja först? Du. Ska jag? Aha, Du vet att den som ska välja först, han måste vara artig och ta den minsta. Då får du välja först. Ha, är du så envis och tjatig så gör jag väl det då. Men nu tycker du är den största. Håll du din lilla snaskgris. Om du hade fått välja först, vilken hade du då tagit? Den minsta faktiskt. Ja, det är den du har fått också. Vad bråkar du för? Vad gör du? Jag gör dig en tjänst. Du får bara äta godis på lördagarna så nu slipper du få skäll av din mamma. Det var väl jättebra? Ja, men nu ska jag förklara att allt godis är borta i påsen. Nej, bara för att godis är en världslig sak. Titta, det fanns en skiljebord kvar. Den ska jag ha. Fy! Nej! Du skulle ju vara som en mor för mig när jag är sjuk och så gör det inga att den glufsar i dig. Och det är mitt framför ögonen på stackars lilla mig. För resten har inte jag fått någon tia för att halsduken kliar. Du har ingen halsduk på det. Nej, för det finns ingen i det här huset. Men om det hade funnits den, då hade den kliat och då hade jag haft den på mig och då hade jag fått 10 kronor. Ja, det är förstås. Ja, tycker jag ska behöva lida nu för att det inte finns någon halsduk. Stackars Karlsson. Men du kanske kan få förskott av din pappa om jag skulle bli sjuk imorgon också. Mm. Ja. Hoj, hoj, hoj. Nej, nu måste jag vara lite gladare. Gladare. Har feber gått över nu? Feber och feber. Jag har aldrig haft någon feber. Jag inte. Har du inte? Nej, vet du, jag tror att jag bara var inbillningssjuk. Inbillar du att du hade feber? Nej, jag inbillade dig att jag hade feber. Oh. Jo nu, vem är världens bästa filurerare? Det är du, Karlsson. Jajamän. Varför gör ni det? Därför man måste ibland. Nej, det måste man inte alls. Ja, men är det så att man är osam så kan man faktiskt prata om saken. Ja, man kan tydligen inte prata om sig på taket. Nej, det kan vara lite knepigt du. Du tror mig inte du heller. Ingen tror mig. Ja. Så det är så att Christer, han tror också att det här med Karlsson är påhitt. Vänta. Och Gunilla med. Aj. Karlsson säger att Christer och Gunilla är påhitt. Hon var lite fåniga påhitt. Du, ja. Nu har jag ett förslag. Vadå? Jag tycker inte vi ska prata mer om Karlsson. Och inte med Christer och Gunilla. För då slipper ni bli osams. Om jag hade en hund, då skulle han tro mig. Ja. Min lilla älskling, du.
Jag har glömt att berätta, men vi måste skjutsa pappa till Arlanda, därför han ska åka till London en vecka. Jaha, och Bosse och Bettan ska på skolresan. Vart får jag åka? Ingenstans den här gången. Men du och jag kanske kan ha lite kul i alla fall. Och Karlsson. Ja, just det. Karlsson. Men jag kan inte följa med till Arlanda. Jaså? Varför inte det? Därför Christer och Gunilla kommer hit. Åh, ni är redan sams nu då. Kanske det är du. Älskling, är klar? Jag har bråttom. Oj då. Du, jag lovade att vi skulle släppa av Bosse och Bettan vid centralen först. Ja visst. Lillebror, ta hand om mamma nu när jag är borta. Ja. Apropå det, träffade grannen. Ja. De har haft inbrott. Va? Du vet juveleren. Han har stora fina diamanter hemma. Puts väck allihopa. Man tar sig in via vinden, så var försiktig. Lås dörren och svara alltid telefon så fort det ringer. Vad menar du med det? Jo, de ringer till en, förstår du. Och svarar man inte efter en massa signaler så vet de att man inte är hemma. Och så går de in och skäl, så var försiktig. Mm. Jag ska bara se till att barnen skyndar sig. Bettan och Bosse, klä på er nu! Bettan, nu är det faktiskt... Karlsson! Doktor, backa till dansen, jag är gudinna! Hoj, hoj, det ska du inte komma att tala om för världens bästa dammsugarsugare. Akta på knivet! Akta, det var ett evigt tjat så fort man kommer här och vill hjälpa till. Du ska vara tacksam att det är någon som rensar upp i allt det här snusket. Men mamma har ju dammsugit. Ratta, rajt, alltså. Men det verkar inte någon ha dammsugit på flera år. Vilken lortig pojke! Han ska ta bort det värsta i öronen! Det gjorde jag förra julafton. Håll med bara sa. Nu ska vi ha roligt och livat och lajmen! Nu ska jag ta. Nu ska min familj äntligen få se att du finns. Va? Tror de fortfarande att jag inte finns? Nej. Om det är någon som finns här så är det jag. Jag bara finns, jag bara står här och bara finns. Nu ska han få vänta här. Världens bästa filurerare, vem är det? Lilla älsklingen, nu kom vi... Kom nu! Är det? Jag har bråttom. Ja, var är han då? Lillebror, nu börjar jag bli ganska orolig för dig. Visst, ni har barnfantasier, men nu har du passerat gränsen. Men han var nyss till säker! Jag tror han kör med någon slags utpressning för att få en jycke. Nej, inte alls, va? Men jag kan inte hjälpa när han har flugit hem. Du, de har sett lite för mycket videofilmer med Batman och såna där. Ingen tror mig! Jo då, lillebror, jo då. Hör du, jag kommer hem lagom till din födelsedag. Vi är med. Det blir väl bra. Mm. Ha det bra så länge. Ja. Var rädd om dig. Ja. Hejdå. Men du, lillebror, du lipar väl inte ihjäl dig nu när vi är borta, va? Jag klarar mig rätt så bra utan er. Ja, oh, visst ja. Du har ju Karlsson. Bettan. Förlåt då. Hej då. Hej då. Jag skyndar mig på tillbaka. Mm. Hej barn. Hej. Och hörni pojkar. Ja. Ni två kastar inte någonting på varandra nu. Vi lovar. Det är bra. Håll ett öga på dem. Hej min älskling. Hej. Och nu ska du vilja se på Karlsson på taket. Ja, just det. Fram med honom bara. Han flög hem nyss. Himla pinsamt. Det som är pinsamt är att ni inte tror mig. Det är klart vi tror dig. Akta dig så att du inte åker på en snyting. Förresten, vill du ha lite saft? Ja, tack. Va? Har du stängt in en jycke i skåpet? Nej, tyvärr. Men det är ju en hund. Släpp ut den, stackaren. Den där Karlsson, han är bara inbildning. Här var en liten inbildning bara. Är det där Karlsson på taket? Ja, trodde du att det var gamla mormor som står här och leker skurborste, va? Men fick ni! Haha! Oj, vad är det här för barnsligt liten påhitt? Aj! Vilken klen typ! Jaha, och vad heter du mer än August? Jag heter inte August. Vad var tur för dig det, August? Det här är faktiskt Christer och Gunilla. Mm-hmm. Vilken salt kille. Fast jag är saltare. Jag är mycket. Hoppsan, nu fick jag visst telefon. Det är inte det i alla fall. Va? Nej,
det kan du faktiskt ha helt rätt i. Du får helt enkelt säga att jag inte är hemma. Och kolla, kolla, kolla. Ska kolla, du inte svara då? Nej. Jag tänker att det är viktigt. Det är bara några Bettans kompisar. Och de pratar i telefonen och smälter. Lort kex. Ja, tack. Kolla, kolla, jag hittar polkagris smet. Smet, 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 smet. Kolla, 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 kolla. Flop, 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 flop. Vad är det här för äckligt? Det är slime. Slime? Ja. Det kan man ju inte äta, det var ju inget gott. Är det sant att du kan flygla? Är det sant att du kan flyga? Världens bästa sprödelötsflygare, vem är det? Flyg lite då. Jajamän. Jag gör det. Nej, jag vill inte, tror jag. Äsch, det kan du väl. Ja, kanske. Om du klappar mig lite på kinden och säger snälla Karlsson, då kanske jag gör det. Du får försöka. Snälla Karlsson, flyg lite va? Det gör jag väl då. Hoj, hoj! Det där var väl också ett boj? Ja, men det är häftigt. Wow! Jag fattar ingenting. Nej, vad fattar du egentligen, lilla plutt? Nej, nu vill jag ha roligt och livat och lemons! Annars vill inte jag vara med. Bada, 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 bada. Kolla, vad har du där för nacho? Åh, nej, vad? Hoj, hoj, hoj! Vad är det där för någon latchogrunkar som ligger här? Det är mormors råttfälla. Jag har tagit det från hennes land. Skulle du fånga mormor i den här? Jag dömde! Jag tänkte fånga en liten råtta och ha som husdjur eftersom jag inte får någon rum. Skulle du leka med en död råtta? Råttan skulle bara fasta med svansen. Och så skulle jag ta loss det såklart. Men det finns inga råttor i lägenheten. Jo, men det ska du inte vara så säker på, så du. Det kan komma en liten överraskningsråtta som vi kan fånga. Vi laddar med en prinskorv. Så. Nu ska vi se så det, om det kommer en liten... Det måste vara ost i den. Måste det vara ost? Har du någon ost på dig då? Nej, verkligen inte. Nej, där ser du själv. Nu ska vi se om det kommer en liten råtta som är sugen på prinskorv. Vad ska vi göra medan vi väntar? Leka spöke! Ja! Karlsson, vad gör du? Jag gör en spökdräkt. Men vad ska mamma säga? Hjälp, förhoppningsvis. Men duken är aldrig förstörd. Dukar är en världslig sak. Hurra, Salongavöj! Jag blir inte duggrädd. Hörre du, August, om jag hade fått 10 kronor för varenda en som jag hade skrämt ihjäl, då kunde jag köpa mig en hel helikopter. Du får nu köpa en hel duk istället. Nu ska vi ha roligt sådär. Hullalala! Hurr! Det kommer någon. Va? Men det kan inte vara mamma redan. Men kan det då vara? Visst då, jag skulle svara om det ringde. Det kanske är skyvarna! Usch, säg inte sådär. Jag blir rädd. Nej, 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 det ska du inte bli. Några har världens bästa tjuv i lurar det här. Nu ska vi se här, nu ska vi ha jättekul. Släck ljuset och gå och gömma. Tänk att du aldrig kan uppföra dig som en riktig tjuv. Nej. Men hur gör en sån då? Smyger tyst som en spårhund. Jaså, jaha. Ja, jaha, just det. Jaha. Vad gör du? Jag smyger tyst som en spårhund. Nej, men titta, har du sett? Titta, en liten prinskorv. Han ska inte äta mat som ligger på golvet. Nej, men om jag stoppar den i fickan så tar jag den lite senare då, va? Jag börjar med att kolla skafferiet här borta. Idiot! Aj! Tyst! Oj! Usch. Vi ska leta efter sånt som man kan sälja. Tavlor och konst och smycken och sånt. Jag sa. Jaha. Ja, just det. Jaha. Här ska vi leta efter det. Här. Här.
här, titta här, en typisk kaffeburk. Vi ska inte dricka kaffe nu. Nej, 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 en sån här burk som man brukar ha matpengarna i. Ta hit. Oj, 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 du Rulle. Här var det några hundra. Stoppa dem, Karlsson. Jag heter inte Karlsson. Vem är det som snackar? Ja, det är jag. Nej, men före det? Ja, det var din. Nej, tyckte det lät som någon annan. Ja, ja, men här är ingen hemma. Jag ringde och kollade. Ska jag ringa igen? Vill du att jag ska slå en signal? Idiot. Det låter väl från grannarna? Ja, det är klart det gör det. Ja, kom här nu. Har de en ko som granne? Nej, det är väl något naturprogram på tv eller något sånt. Ja, men det är väl klart. Ja, kom här nu, kom här. Nej! Vad läskigt alltså. Det är något skumt här. Ja, det är det. Det måste vara något annat här i lägenheten. Ja. Men vad? En ko? Nej, nej. Det begriper du väl att det inte finns kossor i lägenheten heller? Oh ja. Idiot! Ja. Kolla hundra bösa du! Kolla hundra! Spunne! Ett röke! Jag menar Rulle, ett spöke! Ja, har du sett? Baaah! Ett spöke! God morgon. Jaså du. Du var så trött så du hade somnat när jag kom hem från Arlanda igår. Och man blir lite trött av allt bråkande och stå hej. Hörru du, ni skulle inte bråka du och Christer, sa vi. Men det gjorde vi inte heller. Då undrar jag bara vad det var för hål på den där andra duken. Det var inte vi, det var... Karlsson på taket. Ja, det var det faktiskt. Och så har vi pratat om att vi inte ska skylla ifrån oss heller. Men det var Karlsson på taket. Du är en liten... Du är rackare. Birgitta Svantesson. God morgon, doktor Bergman. Ja. Jaha. Ja, jag förstår. Ja, nej, men det ska inte vara några problem. Jag får be barnvakten stanna. Ja, visst. Ja, vid 12, det går bra. Avdelning 9. Ja, visst. Ja, men jag kommer då. Ja, tack. Adjö. Vem var det? Det var doktor Bergman. Doktor Bergman, är du sjuk? Nej, jag tror inte alls det. Det är bara det att jag var så här väldigt trött och hängig sista tiden. Så då gick jag till doktor Bergman och så tog han några prover och så var det några som var låga och så ville han kolla upp dem. Är det något farligt? Nej, tror jag inte alls. Men du vet ju noggrann doktor Bergman är. Mm. Men då blir jag ensam. Det är du. Så roligt ska du inte få det.
jag vill inte vara ensam. Det var tjuvar här igår. Här? Nej, för det tror jag inte på. Du måste tro mig. Ja, då undrar jag varför de inte har tagit någonting ur hushållskassan. Det är för Karlsson jagar iväg dem. Jaha, ja, då hoppas jag att han inte jagar iväg fröken Bock bara. Fröken Bock? Vem är det? Det är en jättesnäll tant. Hon ska ta hand om dig, vara som en liten hushållerska för dig. Ja, men jag vill inte ha någon husbock här. Du får inte säga så till fröken Bock bara. Jag vill att du ska vara hemma. Jag tycker så mycket om dig, mamma. Och jag tycker så mycket om dig. Hur mycket tycker du om mig? Får se. Ja! För 100 miljoner kronor, minst. Du, då kunde vi låna ett par tusen på mig och köpa en hund för. En hund får du köpa när du blivit stor och tjänar egna pengar. Där är fröken Bock. God dag, fröken Bock, välkommen. Tackar. Lillebror, det här är fröken Bock. God dag. Lillebror, nu hälsar du på fröken Bock. God dag. Ett huvudlöst barn. Lillebror, larvar är inte nu. Alltså, det är så han ser ut. Ja, är det något fel? Han är faktiskt väldigt snäll och lydig. Jaha, det var bra det. Du ska tänka på att jag är en gammal människa och jag tål inte för mycket oväsen. Vänta du bara till Karlsson sätter igång. Va? Är det fler? Nej, det är så att vår son har väldigt livlig fantasi. Det har ju alla barn förresten. Det hade inte jag som barn. Inte så gammal tant heller verkar det som. Är han inte lite uppstudsig, min sand, den lille krabaten? Krabat kan du vara själv. Jag hoppas ju verkligen att fröken Bock tycker om barn. Jo då, för all del. Om de är väluppfostrade och lydiga så. Är de det inte så blir de när jag har fått ha hand om dem ett par dagar. Ja, det ska nog inte vara några problem vad det gäller lillebror. Nej, det är bra. Utan om fröken Bock är så väljer att följa med ut i köket här så ska jag visa ett par saker. Jaha. Fy, ska jag vara ensam där otäcka tanten? Hoj, hoj, här har du lilla mig. Va? Har du så sur? Har du svalt en citron? Nej, jag är ledsen. Varför då? Mamma ska in på sjukhuset ett par dagar och ska det vara en husbock här och passa mig. Oh, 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 oh. Det låter kul. Har han horn? Det är en horn. Och det skulle inte förvåna mig om hon hade ett horn under hatten. Varför ska hon se efter dig för när du har världens bästa barn se efter dig? Det säger jag med, men mamma tror inte på dig. Oh, vad tror hon på egentligen? Husbockar tydligen. Vad är det här för någon gummigrunk? Blås upp den och sätt dig på den så ska du få se. Vilken bra grej! Oj, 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 den här ska jag figurera med. Mamma och pappa är rätt så trötta på den. Sen inte jag. Lillebror, min älskling. Du, jag ska bara växla några ord med dig innan jag åker. Du? Ja. Var snäll mot fröken Bock nu. Ja. Jag menar, jag är bara borta ett par dagar så att jag behöver inte vara orolig för dig, va? Nej, men för henne. Hoppsan! Det var inte jag! Ja, det var inte jag! Nej, men det var Karlsson. Ja, jag kanske måste vara lite orolig för dig i alla fall. Hej, älskling. Hej då. Hej. Ja. Ja, kära fröken Bock, då hoppas jag att fröken Bock tar väl hand om lillebror. Ja då, det ska jag göra. Det ska nog ordna sig till det bästa. Så hör jag av mig. Ja, det går bra. Adjö. Adjö. Adjö då. Adjö. Jaha, så det här är ditt rum. Gud, vilken oreda. Och det här ska föreställa vardagsrummet, förstår jag. Ja, det var inte mycket bättre. Dammigt och lortigt. Och där står du och ser pillimarisk ut. Du ska inte tro att du kan göra några hyss med mig, inte? Det var förskräckligt vad ditt rum ser ut förresten. Du kan börja med att städa upp där. Ordning och reda och pension på fredag. Ja. Häng, man blir ju riktigt trött av att vara barnvakt.
Ja, det måste vara kliet i jogghurten som inte var så bra. Så skrattar man inte åt en gammal människa. Aha. Nu förstår jag. Jag ska lära dig att inte göra spektakel av Elsa Bock. Varsågod. Ja. Var la jag nu min handväska? Men la jag den inte här? Nej, där är den. Ja. Nyss så stod väskan här. Nu så står den där. Nej, det gör den inte. Den står där. Ja. Nu står väskan här. Ja. Där står den. Jag blir alldeles i huvudet. Det är säkert du som har ställt till allt det här. Hur skulle jag kunna hitta på det här ifrån? Det var Karlsson. Ja, visst ja. Så var det Andersson och Pettersson och Lundström också, va? Nej. Nu är den ju ingenstans plötsligt. Jag blir alldeles vimsig. Gud, jag måste nog ha ett glas vatten, känner jag. Du, din lilla rackarunge. Jag är ingen rackarunge. Du ska inte tro att mig driver man inte med hur som helst. Det ska du ha klart för dig. Får jag torka upp här också? En, två, tre. Men vad är det med mig? Jag måste nog ha en huvudvärkstablett. Två! Åh, nej. Det räcker nog med en. Sätt dig här. Varför det? Svara inte. Nu sätter du dig här, förstår du. Och gör som jag säger. Det är klart. Det är bara att sitta lugnt och stilla. Och äta upp sin gröt. Blä! Bläa mig hit och bläa mig dit. Din mamma har sagt att du ska äta gröt. Du är så god och gör det också. Så jag har bakat bullar åt dig också. Din otacksamma unge. Men Gud nåde dig om du tar en innan gröten är uppäten. I så fall vill jag ha mjölk till. Jaha, det är bara att ta mjölk då. Mjölken är slut. Är den slut? Jaha. Jaha, typiskt. Då får jag väl gå ner och handla en liter. Men sen så ska gröten ätas upp, annars så ska du få se på andra bullar. Andra bullar? Det var ju roligt sagt. Inte det, nej. Tack! Fy, vilken mara! Missunnar dig lite bullar. Nej, vilken tur för dig att du har träffat världens bästa husbockstämjare. Så kan du tämja henne så gör du bra. Ja, jag är världens duktigaste på sånt. Oj, oj, oj. Först börjar vi lite fint bara med att tirritera henne. Tirritera? Irritera menar du väl? Nej, tirritera, det låter mer infernaliskt. Det hör du väl, va? Tirritera! Just det, sen så tar vi och filurerar henne lite grann uppe på det också tycker jag. Jag är inte säker på att husbocken kommer gilla filureringar. Husbocken, hon ska inte gilla det, det är inte meningen heller. Hörru nunna, haha. Här sitter du och häver i gröt alldeles själv. Ja, vad då?
Vadå, jag vadå då? Här kommer ju en underbar människa som är alldeles utsvulten. Men är det någon som sätter fram en tallrik med gröt till mig och säger att jag måste ta en massa skedar för tant Augusta? Vem är tant Augusta? Hur ska jag veta det? Då behöver du väl inte ta en sked för henne då? Ska jag svälta ihjäl bara för att jag inte känner alla världens tanter nu också? Men du får gärna äta upp min gröt. Jaha, så jag ska få sån här använd gröt menar du då alltså? Jaha, ja. Var är mina 20-30 bullar? Vill du inte ha gröt? Nej, jag vill ha bullar. Hör du dåligt eller har du fått gröt i öronen också? Va? Hallå ja? Hoho! De ligger där borta i ugnen. Åh, säg. Men vi får inte ta några. Alltså, inte det! Men lite bulltillitering har man ingen förbjudit, va? Hej, nu är hon ju här igen. Rar och gullig som en kannibalhövding. Usch, ja. Vem ska jag tilliteras? Aj. Det var de sista ljuva åren som var de bästa i mig. Här har du nu mjölken. Se nu till att du får i dig den där gröten. Annars så får jag väl äta upp alla bullarna själv. Det var de sista ljuva åren som var de bästa i... Opsan, en aning för varma. Jag får sätta dem i fönstret så att de svalnar lite grann. Så där. Ja, några kan jag ju kanske börja med förresten. Bullar är ju så fantastiskt gott. Åh, det ska bli smaskens. Det var de sista ljuva åren som var de bästa i mitt liv. Jag glömmer aldrig just den våren när morfar tappade sin kniv. Åh, det finns ingenting som är så underbart som nybakade bullar. Och det finns ingenting som är äckligare än folk som smaskar och pratar med mat i munnen. Va? Det visste ingen måtta på oförskämdheterna. Och det visste ingen måtta på ditt smaskande. Har du ett och tid nu. För se nu, här har jag 1, 2, 3, 4 bullar. Jag är säker på att jag har ätit upp allihop innan du har fått i den där grötklicken. Blä. Du ska vara tacksam du. Tänk om det inte fanns annat än gröt att äta. Tänk om det inte fanns annat än bullar att äta. Ja, det skulle bli lite tjattigt. Det verkar inte du tycka. Har du förresten ätit någon gröt idag? Min doktor har rekommenderat mig att äta yoghurt med kli. Varför proppar du in en massa bullar då? Ja, det kan man fråga sig. Min doktor har sagt att jag måste äta en massa gugglimuckmedicin. Hörde, nu tar du och slevar i dig den där gröten. Annars så kan du få se på kuckelimuck så att du aldrig glömmer det. Vill du inte växa och bli stor? Jo då. Då så. Och när jag har vuxit och blivit så där stor som du, vet du hur jag ska då? Banta! Hörde du. Inte ett ord till, för då får du sitta inlåst på ditt rum resten av dagen. Hörde. Nej, men vad är det? Vad i allsting dag? Har du suttit och roffat åt dig alla bullarna mitt framför ögonen på mig? Nej, verkligen inte. Långa armar tror jag har egentligen. Då är det väl någon som har flugit in här och norpat dem då? Va? Det kanske man skulle kunna säga. Jaha, har du lagt dem under bordet? Va? Det skulle inte förvåna. Nej. Var har du gömt dem? Jag har inte tagit några bullar. Nej, det är klart. Men nu är du så god att äter upp den gröten i alla fall. Fast det, är väl, det går väl lite trögt nu kan jag tänka. Med 4 bullar i magen.
Det var de sista ljuva åren som var de bästa i mitt liv. Det var de sista ljuva låren. Det var de sista ljuva åren. Det var de sista kluvna tårna. Nu är du tyst, står du? Det var de sista ljuva åren som var de bästa i mitt liv. Vad är det för surr utanför fönstret? En humla kanske som heter Karlsson. Humla? Humlor heter det sällan Karlsson. Och jag menar, så stora humlor finns ju inte överhuvudtaget. Nej. Vad är det som låter? Nej, men korse Jesus! Har bullarna ramlat ut på gatan? Nej! Nej, det kanske är du som har... Nej, du sitter ju där, du. Ja, jag sitter ju här. Men var är alla bullarna då? Antagligen du flyger. Vad var det? Det är som en ko. Det kanske är en ko som inte flyger. Och så tycker de bullar. Du, jag undrar om du inte har lite fel på förståndet. Nej, men du kommer att få. Jag hoppas verkligen att din mamma kommer hem redan ikväll. Vad var det? Titta, här är det någon som har lagt en enkrona. Det var väl kossan som ville göra rätt för sig. Du pratar som om du hade huvudet under arm. Vad är det här? Bullar försvinner, väskor hoppar hit och dit och hemska råmanden utanför fönstret. Det är ju ett riktigt spökhus. Då blir du väldigt rädd att du måste springa härifrån med samma, va? Nej du, inte alls. Jag älskar spöken, ska jag säga dig. Spöken är det bästa jag vet. Tänk, varje gång det är ett sånt där spökprogram på tv, då sitter jag som klistrad framför tv-apparaten. Och tänk att få vara med i ett sånt här program och berätta om sånt här till exempel. Det vore någonting det. Tänk, jag får aldrig vara med i tv. Tänk att få vara med i televisen. Nej, gud vad jag blir trött på att se den där gröten. Ja, men jag vill se en flaska. Nej, du. Det måste spöka bäst du vill, men din gröt ska du äta upp. Ta tallriken och gå in på ditt rum. Marsch! Du är en hela kulspåk. Jag ska skvallra för mamma. Ja, gör du det. Jag är säker på att hon bara blir glad när hon får reda på att jag försöker lära dig att äta gröt. Nu så går jag ut ett ärende på stan. När jag är tillbaka så ska gröten vara uppäten. Annars ska du få se på kuckelimuck så det står härliga till. Välkommen! Välkommen! Jajamensan, nu förstår du vad som menas med bulltiritering. Och det ska jag få lida för. Ryck upp, det här kommer jag ju med bullarna. Ja, men vill du ha min gröt? Nej, herru. Den här ger vi till tant Augusta. Vem är det egentligen? Det är hon som går här nere på gatan med den fula hatten. Så, nu är den hatten fin igen. Du är alltid så bra, du Karlsson. Ja, nej, jag är inte bra, jag är bäst. Karlsson, världens bästa Karlsson. Karlsson, hej, här kommer Karlsson. Karlsson, ingen faktiskt, ingen annan Karlsson gillar jag så bra som mig. Karlsson, världens bästa Karlsson. Vackra, snälla, lagom tjocka Karlsson. Genom kloka, underbara Karlsson. Undra på att alla andra gillar mig.
förstås ibland att någon blir arg på mig och ställer till ett himla liv när jag förstört någon grej. Men vad är det att bråka om? Det är en världslig sak. Och gissa vem som kommer här och har en motor bak. Det är Karlsson, det är hurraj, raj, raj. Det är Karlsson, det är hurraj, raj, raj. Det är Karlsson, det är hurraj, raj, raj för mig. Karlsson, Karlsson, hujen kommer Karlsson. Maka på er, för nu kommer Karlsson. Ja, här kommer världens bästa Karlsson. Finns på alla. Nej, då har vi husbocken här igen, fort igen. Det var de sista ljuva år. Vad har jag fått på hatten? Sabla måsar. Ja. Var är den lilla lymmeln? Har jag... Jaha. Gröten har han ätit upp i alla fall. Det var ju bra det. Var är du? Hallå? Jaha, och du gode Moses. Han kan väl inte ha ramlat ut genom fönstret? Nej. Nej. Då kanske han är i vardagsrummet. Hej, August! Sätt dig på sängen och låtsas som om inget har hänt. Nej, men där är du ju. Var gömde du dig? Va? Ja, jag var här inne alldeles nyss och då var du ju inte här. Jag har suttit här hela tiden. Har du? Vad du tjatar. Du ser väl att jag sitter här. Men va? Nej, jag håller visst på att bli riktigt dålig. Jag måste nog ta en huvudvärkstablett till. Ta tre! Va? Sa du någonting? Nej. Nej! Herregud, nu är den där kossan här igen. Det är nog ingen ko, det är något spöke. Då har du något att berätta med din tia Via. Vänta, jag ska skriva och berätta till TV att jag har... Ja, att bullar och små pojkar försvinner hur som helst. Väskor hoppar hit och dit. Och hemska råmanden utanför fönstret. Förklara det den som kan. Nu börjar åskan att gå också. Är du verkligen rädd för de där spökena? Nej, inte jag. Jag är inte så lättskrämd, må du tro. Men tänk om det inte är någon snäll liten ko. Utan ett hemskt spöke! Ah, Gud! Ja, din mamma har rätt. Du har verkligen livlig fantasi. Jag är ingen fantasi. Och ingen snäll ko. Du får att träffa mig. Hallå där! Vem är det där? Det är Karlsson på taket. Karlsson på taket, vad är det för en lök? Jag är ingen lök! Jag är världens bästa Karlsson! Är det där en klasskamrat till dig? Just det! Riktigt, jag är bäst i klassen på räkning, läsning och skrivning. Det tror jag inte alls på. Hur kan du flyga förresten med den där mackapären på ryggen? Det är inget konstigt alls, det är bara att flyga det. Hoj, hoj, hoj. Alltså detta övergår mitt förstånd. Ja, det är mycket som övergår ditt förstånd. Spöken till exempel. Oj, kolla vad det här är. Jo, pizzan. Där rök mitt tv-engagemang. Jag som hade tänkt skriva till tv och fått bättre få vara med i det här spökena på slottet.
Det är så spännande, må du tro. Man får gå omkring i olika salar och så ser man massa konstiga spöken. Och så får man själv berätta om spöken som man har träffat. Men nu blir det ju ingenting av med det. Nej. Nu förstår jag ju att det är du som har knyckt bullar och råmat och stått i. Ja, det är rätt. Usch, så nu ser det ut. Vet du vad jag kom på nu? Bum, säg till Longo TV att de gör ett program om mig. För jag är ju en vacker och genomklok och lagom tjock man i mina bästa år. Såna har de dussinvis på TV. Försvinn härifrån, jag orkar inte se dig. Oj då, det var inte särskilt snällt sagt, det är inte precis. Försvinn, sa jag, vad du nu heter. Jag heter Karlsson. I förnamn? Ja, Karlsson i förnamn och Karlsson i efternamn, för jag tycker det är så vackert. Hiss! Jag som hade hoppats att få se ett riktigt spök. Ja, varsågod. Var jag skräms alltså? Lillebror, jag står inte ut längre. Jag går in och sticker köttbullar till dig. Som köttbullar? Oj, sånt tycker jag ganska bra. Ja, men jag får alltid köttbullar på min födelsedag. Och en tårta förstås. Jag hoppas att det snart är din födelsedag. Ja, några dagar faktiskt. Då får jag 8. Då får du en tårta med 8 hus på. Du, gör så här. Du ber din mamma att du får 8 tårtor med 1 ljus på. För det tjänar du på. Helst av allt skulle jag vilja ha en liten hund. En hund? En sån kan man inte äta heller. Oj, du. Jag tror att vi inbjuder till ett litet köttbullskalas, jag ser du. Kanske det är det. Jajamensan. Mot köket! Hoj, köttbullar är det bästa jag vet. Kan man få 70-80 stycken? Är du kvar, hemska unge? Jag är kvar, så in i Norden. Vilken underbar husbock på att göra goda köttbullar. Du, jag ska ge dig för husbock, förbaskade lymmel. Va? Jag ska ge dig för knycka! Släpp ut mig! Släpp ut mig! Hon kan inte vara andas här inne! Nej, hon verkar ha en hel del luft i lungorna här, tycker jag. Öppna dörren! Oj, då kör vi på igen! Nu! Vad är det? Där! Va? Där! Ja, men titta! Varför ligger det en prinskorv här? Nej! Tänker kniv i yoghurt! Jo, gör du! Oj, jag tror jag svimmat! Ja, jag vet hur man får liv i sådana som svimmat. Det är inga större svårigheter med det, vet du. Hoj! Nej! Då får vi pröva med en köttbulle. Det luktar köttbullar. Tackar. Köttbullar är det bästa jag vet. Hörde husbocken! Det var förfärligt tråkigt att du skulle tuppa av! Aj! Kan ingen ta mig härifrån? Ring efter en taxi, en ambulans eller vad som helst! Låt han flyga hem om du vill! Flyga hem, va? Alltså,
kan ingen ta bort det där förskräckliga odjuret? Så säger man väl inte om sitt barnbarn? Barnbarn? Nej, ja, vi låtsas att du är min mormor. Ha? Mormor? Ja. Nej, gud, vad äckligt. Och så berättar du en saga för mig. Ja, men saga? Det får inte vara ruskig handla om spöken, för du blir jätterädd. Nej, hörru du, om jag hade ett barnbarn som såg ut som du, så skulle jag gå och hänga mig. Fy, vad du är elak! Nu får ni klara er både utan mormor och hushållerska, för nu går jag. Jag är ju upprörd, verkligen. Nej men Karlsson! Vadå nej men Karlsson? Jag ville bara ge en liten avskedssalut, för nu flyger jag hem. Ja, det är nog bäst. Ja, och så glömmer du inte att bjuda mig på födelsedagskalaset. Nej då Karlsson. Hejsan hoppsan! Hejsan hoppsan! Nej, var är han? Och var är min kappa och hatt och handväska? Jag måste härifrån med detsamma. Gud vad jävligt. Åh, det värsta jag varit med om. Mamma! Hela min lilla älskling! Är du redan? Ja, jag hade ju missuppfattat alltihop. Det var en mindre undersökning, så det är ingen fara med mig. Nej, men med mig. Nej, men kära fröken Bok, hur är det fatt? Har han inte varit snäll? Jo då, för all del. Men den där hemska, otäcka, tjocka klasskamraten. Att det bara finns såna barn. Nej, men Christer är inte tjock. Jo, det är han visst. Ja, han är i alla fall tjock och äcklig och otäck. Men det spelar ju ingen roll, för att nu är fru Svantesson hemma. Så nu kan jag gå. Och jag tackar för mig, och jag går nu. Och jag går med glädje. Nej, men vänta, ni betalningen snälla fröken Bok. Ja, hur gör vi med det den? Det får vara med den. Huvudsaken är att jag får ner blodtrycket några grader. Jag ringer efter en taxibil. Ja, det går bra det. Fyrfärd lever för lillebror, han lever! Hipp hipp! Hurra, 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 hurra! Grattis älskling! Blås! En gång! Bra! Grattis lillebror! Grattis! Men, var är pappa? Ja, han skulle visst på något möte. Ja, just det. Vem möter han så här tidigt på morgonen? Ja, du, det kan man ju undra. Och just på min födelsedag. Ja, men ska du inte öppna presenterna nu då? Jo, visst! Åh, oh, precis där jag önskar mig. Var är det? Den är från mig. Vilken tur. Tack. Jag tar den här skulle jag tänka. Åh, en sån som Christer har. Den är vattentät. Snygg. Mm-hmm. Här är ett alldeles särskilt paket. Jag har diktat en vers också, alldeles själv. Vill du höra? Ja. Varje dag och varje stund har du tjatat om en hund. Stora syster, storebror, snällare än vad du tror. Köpt ett prima djur till dig. Var inte snäll så säg. Denna lilla söta hund är beskedlig, mjuk och rund. Hoppar sällan högt och skäller. Kissar dig på mattan heller. Varsågod. Tack! Nej! Men nu fick du ju en jycke som du så gärna ville ha. Ni visste att du ville ha en levande hund. Och då behöver ni väl inte reta åtminstone. Men förlåt då. Trots skogen är jag. Lillebror, det är en kamrat här som gärna vill hälsa på dig. Jag vill inte träffa Christer. Christer? Han heter inte Christer. Nej, han heter Bimbo. En hund, livslevande liten hund. Grattis på födelsedagen. Blev du glad nu, lillebror? Bimbo är verkligen min. Jajamensan, bara din lillebror. Bara du ska få gå ut med honom. Tack snälla allihop. Det var den bästa födelsedag i hela mitt långa liv. Tänk vad Christer och Gunilla ska bli förvånade. De kommer igen. Kom in. Adnella. Grattis på födelsedagen. Åh, vilken söt liten hund. Har du fått den? Ja.
Vill ni ha tårta? Ja, tack. Spåran stod bit till Karlsson. Åh, suck. Lillebror, nu har jag fått den efterlängtade hunden. Kan du väl sluta med den där Karlsson-fantasierna? Ja, men han finns faktiskt. Min bästa vet är tårta, bland annat. Ja, han finns verkligen. Ska ni börja nu också? Det går nog över för er med. Jag tycker att ni sätter det här och äter tårta. Och så är ni riktigt, riktigt snälla mot Bimbo. Vi lovar. Ha det så bra. Hejdå. Tårta. Vad god tårtan ser ut. Jag undrar om Karlsson kommer. Jag har fått sådana vatten till ett freestyle som du har. Vad heter hunden? Bimbo. Hoj, hoj, här har ni lilla mig. Hej, Karlsson. Vad är det här? Har ni födelsedagskalas utan att ha bjudit mig? Men jag har inte hunnit. Fy vad ni är dumma. Får inte jag vara med, då vill inte jag vara med. Ja, men det är klart du kan få smaka. Jaha, ja, vad är det här för något nu då? Våran present. Ja, den tillfaller omedelbart välgörande ändamål. Karlsson. Ja, nåja. Var är min tallrik och var ska jag sitta? Sätt dig i sängen bredvid Gunilla. Har du sett min lilla? Jag skär tårta, det blir mest rättvist på det viset. Åh, oh, vad lite. Ska inte för få med. Nej, men ni är ju så små. Jag är stor och starka. Vad hemskt du är, Karlsson. Är det ett födelsedag så är det. Men det är ju inte din födelsedag. Det kvittar. Visst är han gullig, Karlsson? Ja, visst är jag gullig. Vad ska du ge lillebror present då? Varför kan man det för? Det är hans födelsedag såklart. Då ska man ha present. Han sjöng med henne redan bort med många presenter. Du kan väl ge honom något nu då? Ja. Är det... Han vill inte skinna sig in på bara kroppen bara för att någon annan råkar ha födelsedag ju. Tack! Tack snälla, Karlsson! Jag tänkte att du kunde ha kanske att vissla på det odjuret med den. Ja. Fast jag lånar den kanske ibland. Jag lånar den kanske nu med en gång. Ja. Så jag kan vissla på din mamma. Så hon kan komma med mera tårta. Bra idé! Jag ska hämta allihop som äntligen ska få se att du finns. Gunilla, håll i Bimbo. Åh, får jag? Ja. För det finns inte något snaskegodis, något där snuskigt gott godis. De brukar ha en godisskål i vardagsrummet. Ja, ah, men varför säger ni inte det? Mot vardagsrummet! Det där skulle aldrig ha sagt. Kom nu då, ni måste träffa. Var är han? Han är i vardagsrummet. Kom nu då! Och letar efter ljudet. Jag måste göra mig ordning. Vad är det? Vad var det lillebror? Lillebror och Karlsson i vardagsrummet. Snälla lillebror, kom ut. Kom ut där, för jag är så trött på det här. En gång för alla, lillebror, nu är jag trött på det här. Det finns ingen Karlsson, aldrig funnits någon Karlsson. Och kommer aldrig att finnas någon Karlsson. Just det ska man inte vara så säker på. Karlsson, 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 Karlsson,